Språk- och kunskapsutvecklande undervisning. I det flerspråkiga klassrummet, med fokus naturvetenskap. Forskningen ger exempel på strategier och arbetssätt som kan främja språk- och kunskapsutveckling. Forskningen betonar användningen av elevernas första språk som en möjlig resurs i undervisningen. Mot bakgrund att elever med ett annat modersmål än svenska kan möta särskilda utmaningar i skolan, är det viktigt att översikten sätter flerspråkiga elever i fokus. Camilo von Greif, Skolforskningsinstitutet. Forskningssammanställningen visar kategorisering av fyra olika aspekter av arbetssätt. De språkliga resurserna i klassrummet, klassrumsinteraktionen, samtalens struktur och karaktär, fokus på språk och naturvetenskapligt språkbruk. Att inviga eleverna i olika naturvetenskapliga uttrycksgenrer, ta del av resultaten, tips från lärare och diskussionsfrågor. Läs, lyssna och inspireras. Skolforskningsportalen.se